Hallå där, jag har hittat ett trafikmagasin från 1992 som jag inte har sett på jättemånga år. I det här programmet så kör jag in i studion med en moped. Varför? Ja, det får ni förklaringen till alldeles strax. Och Glenning, han testar en Peugeot som säger hur små kan egentligen bilarna bli? 205 var liten, men den här är alltså ett snäpp mindre. Och så kör han en japansk bil, en Honda Civic, som har kommit i nytt utförande. Och så kollar vi in Kina-teatern i Stockholm, där man hade en uppsättning av Grease. Och anledningen var förstås att vi ville titta på hur bilarna såg ut som de hade på scenen. Var det fake eller var det riktiga bilar, undrade vi. Nu kör vi. Ja, vad sägs om den här? Är den inte häftig? En citybike. Mopeden som bara väger sådär 30 kilo och enkelt kan stuvas ner i bagagerummet. Några relativt enkelt i varje fall. Nu fattas bara ett godkännande från myndigheterna. Sen kanske det här blir en av sommarens verkliga höjdar. Vem vet? Vad den kostar? Jo, drygt 10 000. Höjdare förresten, fast av ett helt annat slag, träffades i Helsingfors nyligen. Eller vad sägs om namn som Erik Karlsson på taket, Pico Troberg och självaste Fangio. Erik Karlsson på taket i en Saab Formula Junior. Pico Troberg i en Maserati anno 36 var några av de svenskar som var med vid 60-årsjubileet av det gamla motorevenemanget i Helsingfors. Arrangemanget blev en riktig folkfest. Det var faktiskt närmare 25 000 som kom för att uppleva motornostalgi. Timo Mäkinen i en Jaguar som från pole position tar ledning i loppet, fast det den här gången inte var någon riktig tävling. I Djurgårdsloppet, som var Finlands motsvarighet till Formel 1, tävlade man både med motorcyklar och bilar. Den första tävlingen kördes den 8 maj 1932. Pico Troberg vid starten i det sista Formel 1-loppet i Helsingfors. Året var 1963. Strax efter starten kolliderade Fredrik Kotylinski och Örjan Atterberg. Atterberg dog i olyckan och hela tävlingen lades ner av säkerhetsskäl. Många olyckor inträffade genom åren i Djurgårdsloppet. Finlands förre stjärnåkare, 86-åriga Helge Hallman, var nu tillbaka i en Ford. 1936 gick det inte lika bra, minns Hallman. Loppet startade klockan 13. Han hade då startnummer 13 och han bodde i rum nummer 13. Och på det 13:e varvet tappade han ena hjulet. Då märkte jag att det var någonting som for förbi mig. Och jag hade full fart och det där. Då märkte jag sen att det var mitt hjul som kört förbi mig. På 50-talet var Juan Manuel Fangio från Argentina den första legenden bland Formel 1-förarna. Den nu 80-åriga Fangio körde hem 4 VM-titlar i rad. 1955 vann han VM med den här bilen, en Mercedes-Benz, som nu är försäkrad till närmare 20 miljoner kronor. Den är för värdefull för att få vara med i årets upplaga av Djurgårdsloppet. Drasse Svens för Trafikmagasinet i Helsingfors. E20 idag var E3an igår. Ja, Europa håller på att skylta om och inom 2 veckor ska Vägverket ha bytt till den nya numreringen. E4an och E6an får behålla sina nummer, men i övrigt så är det mycket nytt på gång. Och nya kartor är också på väg ut i affärerna, men så här gäller det att se upp. Det finns de som är ute för att lura på oss gamla kartor och det enda man gjort är att byta omslaget. Först var det Europas alla nya stater och nu ändras alltså numren på Europavägarna också. Från och med den 16 juni heter till exempel E3 mellan Stockholm och Kapellskär E18 istället. Och sammanlagt är det 300 mil svenska vägar som ska skyltas om. Det är väl för att vi ska passa till övriga Europa. Det är en anpassning dit. Det är det handlar om. Men det underlättar inte för den enskilde bilisten, tror du? Det är ingen större skillnad. Eller ingen skillnad alls, skulle jag vilja säga.
Sverige, Norge och Finland har stretat emot i det längsta. Men till sist tvingas vi nu också göra det som övriga Europa redan klarat av. Och Sverige slipper faktiskt ändra nummer på de längsta vägarna, E4 och E6. Men det blir dyrt nog ändå. Inte bara för Vägverket utan också för kartproducenterna och i sista hand för de som köper deras kartor. Här på Lantmäteriverkets kartlager har 30 000 bilkartor makulerats därför att de plötsligt är inaktuella. Och det gäller att se upp nu om du ska köpa bilatlas. Förekommer det att omslaget ser ut som att det skulle vara en helt färsk karta men att det emellan pärmarna döljs en inaktuell karta? Ja, det förekommer. Är det vanligt? Ja, vi har sett det ganska ofta. Och då blir man lurad alltså? Ja. Den här atlasen är ett exempel på hur du som kartköpare kan bli lurad nu när man byter vägnummer. Det står 1992-93 här på omslaget. Men slår du upp den här, ja, då blir du grymt besviken. För den är fylld av gamla kartor. Här finns helt enkelt inte de nya vägnumren med. Här tas till exempel ingen notis om att riksväg 98 från Luleå över Kiruna och vidare till riksgränsen nu döps om till E10. Och vill du vara säker på att verkligen få det senaste och det korrekta när du köper en dyr bilatlas, så lita inte bara på omslaget utan var noga med att kolla tryckåret inne i kartboken, speciellt om du handlar på rea. Annars kan det bli svårt att hitta rätt i Sverige efter den 16 juni. Ja, inte ens Kungliga Automobilklubben har faktiskt lyckats helt i sin nya bilatlas trots att den här kommer direkt från tryckeriet. Man har missat att riksväg 65 mellan Västerås och Ludvika faktiskt heter 66 numera. Ungefär 275 kronor får man ge för den här. Helt gratis är däremot den här informationen om Sveriges nya Europavägar som man får ifrån Vägverket. Den här kan beställas på dagtid från Vägverket på telefon 0243 75 000. Det här kanske är framtidens bilmotor. Ja, det tror man i alla fall hos japanska Mazda som nu i 25 års tid har hållit på att utveckla den tyska uppfinningen Wankelmotorn. Wankelmotorn, ja, den sitter nu i Mazda RX-7 som är fjärde generationen av Mazdas klassiska sportvagn. Interiören, den är sannligen inte längre japansk plast utan går helt i europeisk elegans. Och så vill man ha det borta i Japan nu också. När RX-7 konstruerades så var orden: ge bilen en äkta racerbilskänsla. Och det har den också fått genom en mycket fin balans och en temperamentsfull motor på hela 241 hästar. Priset är 357 000, men då måste man också komma ihåg att de europeiska sportbilarna är mer än dubbelt så dyra. Hos Mazda har man också tagit fram en Wankelmotor som drivs med vätgas. Det är för att klara kommande avgasregler i Kalifornien. Ja, i Kalifornien, där har man ju till och med förbjudit motordrivna gräsklippare eftersom en halvtimmes klippning ger lika mycket skadliga effekter på miljön som cirka 400 mil i en bil utan avgasrening. Och nu börjar det dyka upp såna här elektriska gräsklippare också hos oss i Sverige. Den här till exempel, den klarar dryga timmen per laddning. Den kostar cirka 3000. Den är skonsam mot miljön och också mot grannarna. Lyssna bara. Ja, så här ser den ut, den nya småbilen från Peugeot. 106 heter den och den är ett nummer mindre än Peugeots nuvarande minsting 205. Men det betyder inte att 205 försvinner. Nej, båda modellerna ska finnas på marknaden och det här är väl kanske lite märkligt tycker vi. Ja, det verkar kanske lite underligt att Peugeot kommer ytterligare med en liten bil när man redan har 205 bland småbilarna. Men även om det här är en liten klass i Sverige så är det en mycket stor klass i Europa. Just småbilsklassen är 43% av den franska hemmamarknaden och en tredjedel av hela Europamarknaden. Så visst är det viktigt för Peugeot att vara representerad i den här klassen. Trots att det är en liten bil så är maxlasten rätt hygglig, 340 kilo. Det lastar vi naturligtvis in för undanmanöverprovet som vi börjar med i 50. Ja då, det klarar den lätt även om den kränger kraftigt. Vi ökar till 60. Ja,
Ja, då blir det besvärligare, men visst går det också med lite rattande. Man måste komma ihåg att 106an bara är 3,56 lång. Så korta bilar brukar vara både struttiga och plötsliga i sina reaktioner, men det är inte 106an. Den är riktigt följsam för att vara så liten och lyder snällt förarens manövrar utan egna uppfattningar om köruppträdande på vägen. Och det är duktigt jobbat av person. Men så är förstås också förebilden den klassiska hundkojan med ett hjul i varje hörn. Man sitter ganska upprätt och högt i 106an och det gör att man får hygglig plats. Förarmiljön är ovanligt välutformad för en småbil, tydliga instrument och bra reglage. Inga underligheter här inte. När man ska in bak så fälls ryggstödet framåt samtidigt som också stolen åker framåt. Och utrymmet bak, ja visst går det väl att sitta där, men det är en liten bil. Utanpå bagageluckan finns ett praktiskt handtag att lyfta i, men inuti, ja det finns ingenting. För att stänga så får man alltså ta i den smutsiga luckan. En stor och tre små väskor får plats, sen är det fullt. Släpvagnsvikten är 750 kilo. Våra mätningar av interiören visar att lilla 106an är bredare inuti än den något större Peugeot 205. Övriga innemått ligger mellan de bästa och de sämsta i klassen. Framförallt är benutrymmet bak mycket dåligt, men huvudrymmet får godkänt bak. Ja, visst är det en småbil och i trafik så kan det därför inte bli mer än två rattar. Ja, det här är ju typiskt franskt. Ett reservhjul bak till under bilen. Det bästa man kan säga om det här det är väl att det i alla fall inte är något snikhjul. Men tänk att franska konstruktörer aldrig kan lära sig detta. Men det är inte anledningen till att vi börjar att titta på Peugeot 106 bak till, utan det är istället den här bakvagnen som är ganska intressant. Vi har två stycken svängarmar, en på varje sida, sen har vi en lång torsionsaxel däremellan som alltså är själva fjäderelementet och kan vrida sig så här. Men det fina med den här bakvagnen det är alltså att man har placerat stötdämparna praktiskt taget vågrätt. Och det har gjort att hela bakvagnen har blivit väldigt låg och i sin tur har det betytt att man har fått ett bättre bagageutrymme. Ganska smart lösning. Men det här är ju definitivt ingen smart lösning. Titta här på bensinpåfyllningen. Den går ner runt hörnet här och sen går den in i tanken. Och ja, jag vill väl säga att en liten smäll här så kan det onekligen hända saker. Och det är lite synd för att tanken är ganska begåvat gjord. Den är nämligen gjord av formgjuten plast och ni ser alla vinklar och vrår kors och tvärs här. Det är för att få in så mycket bränsle som möjligt. 45 liter får man in på det här viset i det här lilla utrymmet. Peugeot och rost, ja, det har varit ganska besvärligt länge. Men den här bilen har faktiskt 67% av karossdetaljerna förbehandlade med zink, galvaniserad eller försinkade på olika sätt. Och det gör att rosten lär knappast bli något problem. Framvagnen kan man väl kanske undra över då. Ja, den är ingen märkvärdig. Den är, ska vi säga, 1A när det gäller konstruktioner på moderna bilar. Det är fjäderben, det är tvärställd motor och framhjulsdrift. Och att det inte är någon dålig chassiuppbyggnad, det märks på våran källskottsväg. Trots att bilen är ovanligt kort så fjädrar hjulen med underlaget utan hopp och studs. Motorn, ja, det är en gammal bekant på knappt 1200 kubik och den finns i vissa modeller av 205. Den är fyrcylindrig och ger 60 hästar. Strålkastarna är av den vanliga halogentypen, men det här är rätt bra att det är lätt att komma åt och byta en glödlampa. Och det är ovanligt med tanke på att motorrummet är ganska kompakt. Ja, så tar vi väl en extra titt på den här lågt konstruerade bakaxeln som faktiskt har gjort att överhuvudtaget har blivit något bagageutrymme i 106an. Men inte ens den räcker för att ge ett högre teknikbetyg än två rattar. På en totallängd av bara 3,56 så är det inte så lätt att få in omfattande deformationszoner som ska skydda passagerarna. Visst klarar lilla 106an gällande krockbestämmelser. Karossen är faktiskt styvare och skyddar bättre än flera av småbilskonkurrenterna. Men ändå så blir det lite dåligt med säkerheten om olyckan skulle vara framme. Men interiören är rätt hyggligt utformad. Det går till och med att ta sig in i baksätet även om det kanske är lite krångligt. Men när man väl är inne så sitter man hyggligt. Och det beror mycket på att man sitter upprätt istället för att halvligga. Det är också bra utrymme för huvudet och nackskydd är faktiskt standard bak. Och stolskanten över vristerna är mjukt rundad för att inte skada. Jo då, det går allt att sitta här bak.
Barnstol passar inte bra. Den skymmer sikten och saknar fästen och den går också långt upp i vindrutan. Peugeot håller på med ett miljöprogram som på sikt ska ta bort skadliga ämnen vid tillverkningen samtidigt som merparten av bilen ska återvinnas. Det handlar exempelvis om alla plaster som är märkta för att kunna tas tillvara. Bilen i sig själv är dessutom mycket energisnål, vilket också ger låga avgasutsläpp. Så någon farlig miljöbov kan man knappast kalla 106. Men säkerheten drar ner betyget, så det blir i alla fall bara två rattar. 106 är inte bara en liten bil, den är också billig. Den enklaste modellen 106 XR med 60 hästars motor kostar 79,9. En dyrare variant XT med 75 hästars motor går på 87,9. Och det är inte särskilt mycket för en ny bil. Bilskatten är bara 400 per år och försäkringsklassningen i botten. Samma sak är det med bensinförbrukningen som på 60 hästar är 0,63 vid blandad körning enligt Konsumentverket. Och vi fick en ännu lägre siffra, nämligen 0,6. Serviceintervallerna är var tusende mil. Med varannan gång en liten och en stor service. Den lilla servicen är i stort sett bara ett oljebyte. Servicekostnaden för de 3000 första milen går på 2639 kronor inklusive moms och det är förvånansvärt högt för att vara en så pass liten och enkel bil. En tröst är i alla fall att reservdelspriserna ligger bland de lägsta på marknaden. Eftersom 106 är helt ny så vet vi inte hur den kommer att slå på marknaden och därmed vet vi heller inget om andrahandsvärdet. Men troligen så blir det rätt hyggligt för den här typen av bil vill man ha begagnad. Tre rattar. Med tanke på priset kan man givetvis inte vänta sig någon mer omfattande standardutrustning. Lilla person är som bilarna var förr, det nödvändigaste finns, men inget av extravagans är standard. Men man kan få mycket som extrautrustning. Och ett exempel på det är en fabriksmonterad stereoanläggning med lite speciell design. Den finns i fler versioner och kostar från 2100. Dessutom kan man utrusta 106 med soltak, centrallås, elspeglar och elfönsterhissar. Och på vissa modeller kan man också få låsningsfria bromsar. Men då blir det förstås ingen billig bil. Instruktionsboken är ovanligt informativ och tydlig. Det brukar inte höra till vanligheterna för franska bilar. 2 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada, 6 års råskyddsgaranti ingår. Totalt ger det för utrustning och garantier 2 rattar. Och totalt 11 rattar placerar 106an på samma plats som Citroën ZX. Sommar betyder högsäsong också för biltjuvar. Idag har vi 2 annorlunda stöldskydd att visa er och vi börjar med den här rattkryckan. Den fästs helt enkelt med det här låset kring ratten. Det gör att bilen blir omöjlig att styra och dessutom händer det här. Sirenen ska skrämma tjuven och blinkningarna gör att bilen drar till sig uppmärksamhet. Monteringen är relativt enkel, funktionen kan vi inte uttala oss om. Priset däremot ligger runt 1500. Det här är ännu ett exempel på uppfinningsrikedom när det gäller att stöldskydda sin bil. När ägaren ser sin bil försvinna slår man ett telefonnummer till bilen där signalen registreras av en dator. Bilen kommer strax att stängas av. Var välkänd till kanten för att ej hindra övrig trafik. En inbyggd spökröst varnar och efter någon minut så stannar motorn och bilen går inte att starta igen. Det är en svensk uppfinning som kommer ut på marknaden senare i år. För att kunna starta bilen igen så krävs att man känner till en speciell sifferkod. Grönt, ja det skulle man kunna säga att det är för nya Honda Civic Sedan. Grönt för att ta steget upp från småbilarna till mellanklassen. Nya Honda Civic Sedan är nämligen vad det gäller måtten identisk med mellanklassbilar som Ford Sierra och Opel Vectra. Nya Civicen är en väldigt körkultiverad bil med mycket bra vägegenskaper och en perfekt balans i bilen. Men också med en ljudisolering som gör färden riktigt njutbar.
Karosslinjerna är modernt mjukt rundade med en charmig bullighet. Tre olika versioner finns av den här bilen. Mellanmodellen heter ESI och kostar 126 000. Och för de pengarna så får man en bekväm interiör med en redig förarplats, ställbar ratt, mycket tydliga instrument och det här som är värmeanläggningen som sköts med tryckknappar. Och i utrustningen så ingår elfönsterhissar och centrallås. Fram, ja, det sitter man mycket bra. Och bak, jo, för all del, det är väl ganska acceptabelt även om sittdynan är ganska kort. Det här är förresten en kul detalj. Det här vredet lösgör de olika halvorna av ryggstödet för framfällning. Snygg lösning, eller hur? Bagageluckan har en öppningsmekanism som inte inkräktar på utrymmet. Och utrymmet själv, ja, det har ett plant golv och rymmer åtskilligt. På motorn så står det VTEC och det står för automatisk förändring av ventilernas lyfthöjd och så kallad timing, vilket betyder att man får en körsmidig motor under alla körförhållanden. Cylindervolymen är knappt 1600 kubik och effekten 125 hästar. Vid blandad körning drar den 0,71. Plus och minus då? Ja, plus för bekväm, körsmidig och bränslesnål och minus för andrahandsvärde, reservdelspriser och få serviceställen. Ja, så sammanfattar vi nya Honda Civic Sedan. Det kom ett brev från en kille som sett rockmusikalen Grease. Den var jättebra, men jag undrar hur fick de in bilarna på scenen, skriver Patrik Larsson. Var det verkligen riktiga bilar, undrar han. Vi tog reda på det här. Vi hälsade på hos Kina Teatern med tonårsgäng, raggare och jänkebilar. Jag tycker det är väldigt kul. Jag tycker synd att vi inte har de färgerna och det livet som de verkade leva då verkar roligt. Och just särskilt med bilarna, för det var ju verkligen en grej. Alla kom i sina tuffa bilar till korvkiosken och det på kvällarna. Så du tror alltså att du ska få in en brud i den här tonfiskburken? Jag tog knip, va? Den togs ju in från USA som skrotbil och så har de pulat ihop den här. Vad betyder bilarna för den här föreställningen? Ja, de har ju kommit till att betyda fantastiskt mycket mer än vad man kanske förstod från början. Eftersom det är ju få scenografiska element i föreställningen. Och just när man tänker på 50-tal så kanske man mycket också sammankopplar det med vackra bilar och tonåringar i brylkräm. Och vi har ju dels korvetten då tillsammans med de här fyra bilfronterna ger ett oerhört maffigt inslag i föreställningen. Hörrni, vem i helvete sätter splitter nya navkapslar på en gammal skruttig skeva? Och inte vet jag, men jag tycker vi skyndar oss och säljer dem alltså. Klockan 11 på kvällen. Ja. Problemet är ju det att korvetten är byggd i en kaross av glasfiber som gör den ganska skör att stå på. Och det var ju nödvändigt för vårt ändamål att dansare skulle kunna dansa på huven och bak på här. Och då fick vi förstärka den. Sitter ensam på en bio. Vad ska vi säga om den här interiören? Ja, det är kanske inte den lyxigaste, men den fyller sitt ändamål. Vi har flera bilar med här också och en del har ni hittat på nära håll. Ja, vi har tillsammans med den här korvetten i en scen, i en drive-in-scen, använder vi oss av fyra fronter som vi då har köpt upp i Uppsala på en skrot där för gamla bilar. Och det är en Cadillac-front som ligger mig varmt om hjärtat. Jag tycker den är väldigt vacker. Och en Pontiac, en DeSoto och en
Ska vi se om jag har de här uppe i huvudet. Oldsmobile tror jag. Oldsmobile var det, ja. Mm. Precis. De fälls alltså upp samtidigt som korvetten då rullar ut på scenen. Ja, vi har ju vår El Camino här ovanför oss. Det är som alltså vi ser. Det är skevan med flak på. Precis, lastbilen som kommer ifrån Sundsvall där den faktiskt rullade och var inregistrerad och fungerade bra. Och den finns ju med hela tiden i föreställningen då som en slags påminnelse om årtiondet som vi, det vi handlar ju om 58 här under föreställningen. The radiation has caused him to mutate. Jawohl, he's become half man and half monster. Jag har väl egentligen upplevt just den här perioden med mig själv. Jag har gått på high school själv i USA. Och vi har åkt runt i våra bilar där och så. Vi hade ju inte såna här lyxiga bilar, men det var risiga gamla skevor. Och jag hade själv en risig gammal Dodge. Så man har ju upplevt det lite, fast senare då på 80-talet. Men ändå, det har inte ändrats så mycket från det vi gör här faktiskt. Skulle du vilja ha en sån här själv? Ja, jättegärna. Det skulle jag. Men det är väl tyvärr inte en riktig familjebil så där. Kan ju inte köra ner käbat och så med barn i familjen. Men sen kanske om när jag blir äldre och barnen är stora, då ska jag nog skaffa mig en sån här tuff, öppen sak tror jag. Ja, visst var det riktiga bilar, i varje fall från början. Trafikmagasinet gör nu uppehåll till en bit in i augusti, bland annat för att förverkliga en del av alla de tips som vi fått från er tittare. Och allt tyder på att det blir en riktigt spännande höst här från Trafikstudion i Falun. Tack för mig och ha en skön sommar. Hej då! Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.